Okej, jag fick nyss hugg så jag tror att... Aj, helvete. Så jag tror att jag ska ställa mig upp och chatta lite nu. Ni får se min rumpa som är så jävla god. Liksom direkt när liksom när första kasten jag stängde av. När jag... Wow! Jävlar vad det blåser. Att jag nog sätter mig ner, du. Fan alltså. Jag är så jävla... Och här nere då. Ska vi se här. Se vad han får på nu. Ja. Det här är så sjukt. När man får hugg så får man inte skiten. Det är helt jävla makalöst. Nu ska jag byta ställe alltså. Så jag ska bara dra upp ankaret och sen jag ska inte byta ställe. Jag ska bara flytta mig lite närmare in så jag kommer närmare. Oh, tjena. Nej.
Aj. Vart jag brunt på kuppen? Jag ska bara ta på mig vantarna. Oj, just det, jag hade en tass med mig, eller två. Det är bra att ha vantar när man ska vara ute och fiska. Här slutar man gädda när man kommer in efter. Ni får inga med då. Så här. Där. Så. Just nu gör jag bara en liten kärringknut. För bara att ankaret ska liksom hålla. Sådär. Sådär. Nu fiskar vi bara lite. För nu har jag kommit lite längre in. Så nu kan jag kasta bland blackarna. Jag spelar in 7 minuter. Jag är lagom. Den här videon kanske blir lite lång, men ja. What the fuck hände där? Ja. Jag ska bara fixa min jig här. Den ser ut som en jävla banan. Älgen kommer och får. Och den på kroken, det är inte roligt där. Vänta skogskärra. Jag ska ge er några tips. Fiska alltid vid näckrosor. Bara stå en bit bort och kasta in. Ni behöver inte stå rakt in liksom i själva näckrosorna, därför motorn, den motorn ni har ifall ni har båt, det är det att motorn, propellen, den skär när de åker igenom malva sådär. Då blir den dubbelt så slö och då måste man byta hela propellen och allt. Gör alltid några vevstopp i typ 3 sekunder. 1, 2, 3. Man brukar alltid få hugg när man gör vevstopp. Jag har en sån här jig som är liksom att den går fint och sen droppar den.
Det är asbra tycker jag. Men alltså jag fattar inte vad. Där har ni hade jag fan hugg. Jävla hugg. Fan helvete. Oj. Jävlar, kommer det blackor överallt? Ja, det finns bra. Vi kastar rakt in i blackorna där. Det är där alla står. Okej. Jag ska bara ställa mig upp och kasta några kast. Vart är de? Skratta fiskmåsen åt mig också. Snälla, sitt kvar. Wow, kolla på plumpsar du. Alltså, vi fick två stycken. Jag fick en på knappt 5 minuter igår. Och jag kastade bara rakt in och då fick jag 1,1 kilo 810 gram. Lite sugna på lite jigg då. Ska testa byta jigg kanske. Ja, det ska jag fan göra. Den här jiggen funkar asbra. Men inte nu verkar det. Så nu ska jag byta i. Jigg funkar alltid här, säger de. Jag ska testa den här.
Det är 20 grams skalle på. Ska vi se här, vi får se ens. Kan vi testa några kast med den där? Kanske man får nu. Men också. Antagligen första kastet så får man en stor jävla gädda. Nej, jag tror att den är för mörk. Eller vad tycker ni? Det är inte mörk för den här. Den är asmörk. Ska vi byta till den här lilla rackan? Vad tycker ni om den här då? Den här är fin. Släng ner den. Vi ser hur fint den här går i vattnet. Ja då. Det går asfint gör det. Kastar vi. Fick sånt där. Man ska aldrig göra sånt där motor jag gjorde. Aldrig. Så brukar jag luta mig bara ner mot motorn lika. Så kastar man bara ut så här. Det är väldigt långt med den här. Jag älskar jiggar när man... De rör sig så fint i vattnet. Jag ska ställa mig upp och kasta den. Så ni kommer bara se mitt anus där, vet du. Hugg. Det här lika hugg, alltså det här. Jag skojar inte. De här är... Långt.
på fisk idag alltså. Nej, ska vi åka och trolla, guys? Det gör vi. Där. Oj, nu är vi 20 minuter. Nu kör vi med den här wobblen. Kört på länge nu på med den där. Nu ska vi dra upp det här. Upp med ankaret och upp med ankaret. Jag har ju en sån här håv för att man ska få stor fisk. Vänta. Nu är ni bara så här. Därför är det båtkanten är ju så här. Jag ska bara ta till den lite. Så. Så där gör man. Så gör man bara så här. Släpper ner den där lilla jäveln.
Pokémon där. Det är sjukt många. Dela bara till några vänner eller någonting så vi får över 20 prenumeranter innan sommarlovet är slut. Det skulle fan varit roligt. Då kan jag göra en special när vi får 20 prenumeranter. Då kör vi att jag och Zack ska kanske sova vid den här sjön och fiska hela en hel vecka. Helvete. Fan. Ja, jag åker och kastar lite med wobbler istället. Wobbler är alltid roligt.
Men ändå är den jävligt grym i vattnet. Alltså alla fiskar hatar mig. Just nu. Just nu kör jag med wobbler. Så. Se ifall någonting tycker om wobbler. Alla fiskar gillar wobbler. Ifall jag skulle ha ett fisk, då skulle jag fan älska ett wobbler. Jag skulle ha huggit på dem hela tiden. Men de här jävla gäddjävlarna hatar ju de här fiskarna. Men ni får jävligt gärna skriva vart jag och Sajt ska fiska. Istället för att bara sitta på den här sjön och lira runt. Det kommer inte bara vara jag och Zack på kanalen. Kommer inte. Det kommer kanske en till som kanske vill vara med. Alltså vem fan gillar inte wobbler? Kommentera ifall ni älskar wobbler. Vi får se, wobbler eller jigg som vinner. Ni får gärna kommentera. Jag tror fan att wobbler, vad jag tycker är bäst, det är wobbler och jigg samtidigt. Det är 50-50. Vart är ute snart i en timme. Ja, hela dagen på honom. När ni har hasprullen. Jag ska visa er. Slipper jag så här. När ni kastar. Håller ni upp här. Så. Och sen när ni kastar. Iväg den. Och wobblen flyttar ju nu. Så man ska aldrig göra så där. Veva. Man ska alltid göra så här. Därför i den här finns det. Ifall man trycker på den här blåa knappen här, eller vad fan den är nu för färg, så är det en liten mutter i den här som man måste skriva åt. Så ja, tänk på det. När ni är ute och fiskar. Annars kommer det liksom låta att själva veven går åt. Sådär, hör ni. Nu har det hänt så för mig.
kan jag fan visa er hur man ska göra. Plockar av den här. Som jag sa, här. Den. Brukar jag bara fälla över så. Bara tillbaka, för det är liksom en liten spärr där. Här. Och det är samma här inne. Man måste sätta den precis perfekt. Sen, ni hör att det klickar och sitter den fast. Ja, just när ni gör det där, då måste man ha alltid lärpen uppe. Så. Och sen så nu liksom försöker jag pricka hålet. Sådär. Nej! Nu satt ju ankaret där då. Varför? Måste vi åka dit igen? Det är lite svårt där, hörni. Oj. Där kan jag få krock i fingrarna. Och en piercing! Just det, ni är kvar. Det ser jag skott. Oh, 42-10 sekunder. Och jag har inte ens fått en jävla firre än. Så, men vi syns nästa video då. Så hörs vi. Bye.